Tjena kompisar, välkomna tillbaka till en vlogg här i New York City. Hi Luis, how are you? Good, thank you. Tänker att vi startar den här vloggen på lite nytt, roligt sätt. Jag kommer det här rosa, fina, nya sättet. Det kommer från ett märke som heter Addicted, ifall att någon undrar vart det kan vara. De här byxorna är väldigt flare, men jag tror jag diggar det. Det är nämligen lördag. Patrick kommer hit, han har varit här nu i 2 dagar i New York och firat sin kompis. Och nu sista kvällen ska han vara med mig. Och så ska jag sova här. Jag har nya lakan, nybäddad och allting. Jag har fortfarande lite saker jag måste fixa, för det är att jag är såhär OCD-host. Nystrikta lakan, och han har även fått 2 varma handdukar som ligger här klara för honom. Jag ska nämligen springa på lite ärenden. Som ni såg så var jag ju på Solid Core i morse. Och det är inte kallt idag, det är 9 grader. Vilket jämfört med typ förra veckan när det var -8. Jag har också busat så jag känner mig väldigt brun. Så ikväll har jag bokat bord för mig och Patrick på Mr. Chow. Ligger i 3 veckor, det är väldigt trevligt, jag skakar så mycket efter pilates, ser ni? Man bara, håll käften med din jävla pilates. Ett utav mina ärenden idag, förresten, kolla vad söt den där klippen är. Mitt första ärende är att jag ska lämna in min väska på lagning. Alltså, jag kan ju berätta för er att den här gick ju sönder efter typ en flygning. Så det var ju otroligt bra kvalitet på de här remova-väskorna. Ena mitt lås här har gått sönder. Så jag tänkte att jag ska lämna den här på remova. Sen så tänkte jag att vi går till CB2. CB2 är min favoritinredningsbutik och jag tänkte köpa lite nya ljus, kanske några doftpinnar till badrummet. Sen innan Patrick kommer så måste jag köpa nya blommor, för att ni ser de har dött. Jag tänker typ så här lite rosor kanske, bara massa rosor, det hade varit väldigt vackert. Kanske lite ljusrosa, nu när det är lite vår. Måste köpa kapslar, jag ska fylla på kylen med lite dryck innan han kommer, och sen kommer Patrick. Det ska bli otroligt otroligt kul, och ni ska självklart få hänga med på denna underbara dag. Så jag tänker att vi börjar med att dra till Soho. Jag ser verkligen fram emot att träffa Patrick. För senast vi träffades var... Det var dock inte så länge sedan, det var typ någon gång där innan julen. Jag och han håller även på att försöka planera ihop en liten resa tillsammans. Vi kanske ska dra till Puerto Rico eller Turks and Caicos. Vi vill fly från kylan till något varmare. Och för er som har följt min kanal jättelänge så kommer ni ihåg att jag träffade Patrick i Australien. Det var så vi lärde känna varandra. Han gick på CBS och hade ett utbytesår då på Bond University där jag och Tilde pluggade. Då var vi i Whitsundays tillsammans på en resa, och jag har vloggat det, så om ni kollar långt bak i arkivet så finns det vloggar från Whitsundays, och den resan var så otroligt rolig och mysig. Så att det hade varit jättekul om vi kan få ihop någonting. Jag tänkte göra ett sån där powerpoint-presentation till honom, så får han välja vilken han tycker låter bäst, för han vill att jag skulle planera. Er vängrupp, vem är ni då? Är ni den som planerar, eller är ni den som vill att det ska vara löst att någon annan planerar? Vem är ni i er friendgroup? För om jag åker på resor med mina vänner så är det 90% jag som planerar. Men det gör mig ingenting, jag tycker att det är väldigt kul att planera resor. Nästa stopp är Nespresso. Köpa lite nya kaffekapslar. Can I get 2 arpeggio and then 1 vanilla and 1 caramel? Thank you so much. Have a good one. Nu är jag inne på min favoritinredningsbutik, CB2. Världens bästa glas förresten, mina champagneglas är ifrån med dunder. By the way, antalet gånger jag sa dunder i min förra vlogg. Alltså jag ville strypa mig själv. Den här lampan i alla fall har jag varit nära på att köpa några gånger. Vad tycker ni? Jag kan inte bestämma mig, men jag tycker att det är alltså lite mainstream med marmor. Och om skärmen är lite för stor, eller om den är jättesnygg, jag vet inte. Men det är inte därför vi är här. Jag älskar inredningsbutiker. Alltså det är så nice, det är så nice. Kolla. Den här butiken är dröm. Jag kan fortfarande inte släppa de här soffborden. Jag tycker att de är så otroligt fina. De är så fina, de är som sockerbitar.
Och den där lampan är jättesnygg. Passar inte hemma hos mig dock. Det här är anledningen till att vi är här. Jag behöver nya ljus. Och jag har sett att de har såna här fina som är lite skruvade. Det är mina favoritljus. Det är såna skruvade ljus. Och det här är samma då, från samma kollektion. Lite skruvade. De här ska på soffbordet och de här ska i mitt sovrum. Sen hade jag velat ha lite nya doftpinnar till framförallt badrummet. Så jag ska lukta lite här så får vi se. Den här pinnarna som kvället, men den heter Cedarwood och Tabacco. Nu måste jag fråga någon som jobbar här, för att den hittar jag inte. Okej, jag hittade en. Det var en kvar, jag ska se. I actually found one. Okay, it was the last one. Gotcha, gotcha. Thank you. Allting är i, perfekt. Jag blev lite nyfiken på att köpa två nya kaffeglas för iskaffe. För de såg så härligt, jag ska visa er. Jag är absolut kär i den där kudden. Jag tycker den är så fin. Här är de. De har en jättetung kant. Det finns alltså de som är ännu tunnare. Och det är de här. Men de kommer nog spricka med en massa iskaffe i den. Men de här tyckte jag var jättehärliga att ha iskaffe i. Så jag tror jag köper två sådana också. Då var det secure. Vi kan ha lite minhåll sen när jag kommer hem. Men jag har inte kunnat sluta tänka på ett par orkidéer som jag såg på Seaport när jag var där med Sabina och Ellen. Och de var så fina, för att orkidéer är ju alltid såna här krukorkidéer. Men det var såna här fin, ni vet, alltså på en stake, det vill säga. En stam. I alla fall, det är en sån som man kan ha i vatten. Och den var helt otrolig. Och jag hade verkligen velat ha den i mitt sovrum. Så att jag är på väg nu till Seaport för att plocka upp den. Sen hem, städa det sista, sen kommer Patrick. Och vi ska ha det så kul och så taggade. Så här ligger alltså Seaport. Det här jag brukar promenera, om ni känner igen det från mina tidigare vloggar. Det var även där på Malibu Farm som jag åt lunch en gång. Men den här byggnaden heter Tin Building. Och jag har aldrig varit inne i den förutom då förra helgen när jag var här och promenerade med Sabina och Ellen. Och det är alltså här inne de här berömda blommorna gömmer sig. Och det är även här, ni vet, jag har suttit på den här min favoritbokbutik, Jackson McNally. Det är liksom som en mini London i New York. Jag tycker att det här påminner lite om Saluhallen i Stockholm i Östermalm. Man kan sitta här och äta, de har restauranger, de har bagerier, det är så fräscht. Och här är då orkidéerna. Alltså hur fint, jag måste bara visa er hur fint det är här. Det är liksom en blomstermarknad. Men det var de där jag tänkte på, men jag tror att de finns i andra färger också. Ja, kolla vad fint. Och ni vet att mina favoritblommor är pioner. Ska vara de blommorna jag gifte mig med. Det är så fina blommor, men det är de orkidéerna jag vill ha. Hemma! Okej, okay. Det som jag inte filmade som jag sprang gjorde för att jag hade lite bråttom. Han ska vara här om typ en kvart. Och jag köpte blommor till resterande delen av lägenheten. Jag hittade såna här jättefina rosor. De heter någonting speciellt, men de tyckte jag var fina, så de ska få i sovrummet. Och sen de här vita med eukalyptus ska få vara här, där ni ser att de har vissnat. Det var så otroligt trevligt på kaffe, så jag passade på. Okej, och det här var de orkidéerna jag köpte. Jag köpte två stänger. Hon sa att de här kommer hålla i flera veckor om man byter ut vatten och snittar dem, vilket gjorde mig jätteglad. Sen sprang jag snabbt och köpte lite på matbutiken dryck. Oh my god, vänta, det här är så satisfying. Jag får bara filma härifrån så ni får se hur det ser ut i påsen. Alltså wow, det där är liksom Tetris. Det där gör mig taggad. Havremjölk till kaffe. Mitt favoritvatten, om man kan ha ett favoritvatten, för det låter så jäkla töntigt. Sen köpte jag fyra av mina favoritgröna juicer. Sen köpte jag fyra kokosnötvatten ifall att vi är lite bakis imorgon, jag och Patrick. Och sen, för att hålla sig friska och härliga, så köpte jag fyra stycken ginger shots. Och jag tar alltid på morgonen en sån här ginger shot, immunity heter det, och en grön juice. Sån jävla clean girl. På Nespresso köpte jag bara fyra paket med kaffe, vanilj, karamell och arpeggio. På CB2 köpte jag fyra såna där ljus som ni såg, så jag kommer inte ta upp dem nu för nu är det fullt här. Sen köpte jag det här diffuser-kittet som ni också såg. Så ser det ut. Tada!
Sen köpte jag 2 uppsättningar av mina favoritljus. Och sen köpte jag 2 såna här kaffeglas. Såna här perfekta glas för iskaffe. Alltså, dröm. Längtar få dricka ur de här imorgon. Och nu har jag officiellt 10 minuter på mig att få ordning på allt det här innan Patrick kommer. Så att nu får jag sluta vlogga helt enkelt. Jag har lite ASMR. Look who's here! Cheers! Patrick, we never speak our Danish and Swedish when we're together. Men vi kan pröva. Vi kan pröva? Ja. Vad tycker du är svårast med att jag pratar svenska? Det svåraste? Ja, men måske det är inte så svårt faktiskt. Måske ska vi bara pröva. Va? Ja. Okay, that was like when we lost it. We're like, okay, that's not happening. But vi kan förstå varandra om vi pratar lite långsamt. Ja, så kan vi förstå varandra. Ja. Ja. But I feel like then I'd speak Danish with like a Swedish accent. They like it sounds like we really, like we have like an issue, like an illness when we speak because we speak that slow. Så vi öppnade en flaska vin. Patrick, oh my god. Kolla, jag fick ut av Patrick blommor så säger to the most wonderful Bessie, love you Patrick. Alltså hur cute. Och sen, by the way, det här var blommorna. Och orkidéerna blev jättefina där. What do you think about my orchids? So beautiful, like a very rare orchid. Yeah, you can't even see that. No, but you showed me before. Yeah, I did. Okay, cheers, I love you. I'm gonna jump in the shower. And then we're gonna go for a drink. Now we're talking. Now we're talking. Oh my god, it's wet. Where's it going? Can you see us? Okay, vi är färdiggjorda. We're done. Vi ska bli på Phuket just nu, som är en jättehärlig ett härligt hotell som ligger i Jamaica. Så här. Han är vatten just nu. This is the drink. And we're gonna have a drink. What did you order? Tell them. Okay, so and some celery juice. Have you heard about saffron och celery juice? What was it called? Ebola. Ebola. Yeah, what about you? And I ordered jag beställde I do, but I think I've been to Mexico and we did the tasting, but it is a wine. Yeah, I was gonna say, that sounds very bougie. You're like, I was actually to try. Oh my god, but like they do the thing where they eat it with worms. So after you take a shot, you go to do it like, yeah. When you eat it warm? Yeah, like that's the thing they do with mezcal in Mexico. Okay, but how was it? The warm? I didn't try it, but okay. Yeah. You should have. I should have. Alright, next time. Okay, we'll update. Vi uppdatera er när vi har fått våra drinkar. Och sen så ska vi till where? Vart ska vi äta middag? Vi ska äta lite sukajäng. Ja. Korea. Mr. Chow. Ja. Okej, så Patrick visar mig nu. Man får såna maskar som man ska äta, torkade maskar. Yeah. So they're dry. Yeah. So the one I had was like dry, but as I said, I did not try it. No. Yeah, it looked like that. Oh. Then you take it like with the... But then it's just like a salt. Yeah, it's like a salty thing with lime. But then that's fine. If you're into that, sure. This is such a healthy drink. I know. It's like, I'm totally detox. But how do you mean? For health. And well. And well. It's like really rich from the pepper. Can you feel the pepper? Yeah, how is it? I like mine better. Yeah, which one do you like the best? I like this one. Yeah. You're like, I like my drink. Yeah, I need to say that. Yeah. You're like the one with the green thing. But yeah, how should we reach out? But you can really like taste the pepper. You can. Yeah. It's nice. Okay, Patrick, can we have an outfit of today? Today is a Is it an Italian shoe? No, it's
No, it's from Paris. Paris, and oh wow. Then these are born in Copenhagen, I don't really know that. And this I got tailored in Vietnam. Oh. And this one I bought in Boston, vintage. Yeah. And Valentino laser. Yeah, love. Emmis. Love this, you look so chic. Love that. Yeah, so it's counting up. Yeah, 48, 49. Okay, perfect. Det här är min outfit från kvällen. Jag har en blazer från NAKD. Min klänning, jag glömde bort vad märket är. Det är mina Manolos och min Jackmus. Och sen det här är smycket. Och där är vår bil. Så smyck. Okej, let's go. Yes. Woo! Vamos! Hi Louise. Okej, så jag måste bara berätta en rolig grej som jag och Patrick precis pratade om. We were talking about with Sund. Oh yeah. Så på vår resa så var det så jäkla kul då, typ sista dagen. Så att jag och Tilde såhär pengar på en svibba satt och bara ringde våra föräldrar. Klockan var säkert 2 på natten. Och Patrick, jag och Tilde, vi skulle åka till... I don't even know how did it happen? Like, what was the issue? No, I was just like, because there was this ATM that had eaten my card, so I had no card. Ah, så de tog hans kort. Yeah, I had no card, and you guys, we were just having fries. No, and then I came after the restroom and you guys were like cracking up laughing. Because you were like, oh my god, like, you don't... I have any money to go to the airport and we need a taxi to get home to. Vårt flyg gick om typ 2 timmar. Vi hade inga pengar att gå till åka till flygplatsen. Så jag och Tilde bara satt och ringde våra föräldrar och Patrick bara, mitt kort är uppätet. Vad ska vi göra? Och yeah. It was just chaos. That was insane. But it's a memory for the books. Well, we were just laughing, so yeah. It was really fun. Of course it was not. But do you remember the screaming cockroach? No one forgets that. That was frightening. Vi hade en skrikande cockroach i vårt rum. Yeah, it was like... It sounds like we were living like on a mattress on a random floor. Oh my god, well we did have a hotel room, right? Yeah, we did. Här är Mrs. Chow. Here. On the corner right here. Okay. But you cannot see it because he's very discreet. Yeah. Här ser ni kvällens outfit lite bättre. Jag vet tyvärr inte var den här klänningen är ifrån. Det kan vara så att den är från Motel Rocks. Jag kom på nu att egentligen ska man inte ha underkläder under den här för att den har en spets som är lite genomskinlig. Här ser ni klänningen. Den är jättesöt. Och sen har den en jättefin ryck. Och så hade min långa kappa över och sen mina Manolos med matchande väska. Om jag får gissa så står Patrick här och väntar på mig. Han kom bara, gud vad lång tid det tog. Hi sexy. Looking as chic as ever. Okej, vi är på Mr. Chow. What are we eating? So now we're gonna eat this amazing chicken satay. Yeah. Det ser jättegott ut. Eller oj, det är bara för det ser jättesnuskigt ut. Det är så bra stämning här. Om ni kommer ihåg det så var jag här med Tilde. We're kind of waiting on our drink though. Yeah, what are we drinking? Dry, dirty gin martini. Wrong. We're drinking dirty gin martini. Yeah. No dryness. Patrick always ordered the dry, but now we ordered dirty. Det går väldigt fort här kan jag säga. De har förut oss 8 gånger och vi klarar maten. Jag bara, det ligger fortfarande mat på tallriken, men absolut inget av dem. Det här är green beans, det här är green shrimp. Det här är någon special som vi fick av kocken. Och sen det här är noodles. What do you think of the food so far? So delicious, yeah. What was your favorite? I think it was like the chicken satay, but I must say this seaweed, even though we haven't finished it, it was super tasty. Yeah. Det var som karamelliserad kale. Det ser inte gott ut, men det är jättegott. Good morning, you stunning stack of fucking sunshine. Rise and fucking grind. Do you fucking know what today is? Today's the day you remember who the fuck you are. You did not wake up today to be a weak-ass bitch. You're a fucking champion. And champions keep fucking going. Even when they're fucking tired and want to give up. You just can't beat a motherfucker who won't back down. Keep spreading the fuckery. God morgon. Alltså, kul lite med mitt alarm. Jag har absolut laddat hem den där ringtonen och jag vaknar upp och känner mig som en champion. Låt oss starta den här dagen och välkommen till den dagen ni äntligen får hänga med mig på jobbet. Nu sitter jag i Ubern på väg till jobbet. Jag var med rosa kappa.
Love Shack älskar ju rosa, det är ju jag också. Det här är dagens outfit, jag har väl ett par jättefina tights med burgundy detaljer. Om ni kommer ihåg, det var de här jag köpte till mormor och mamma matchande. Min jobbväska, mina boots, jag har en svart kort kjol och en blus, en sån här skjorta. Det som står på agendan idag är att det är photoshoot på kontoret i showroomet. Sen är det två möten med ägaren, ett med influencer inför Fashion Week och ett med deras sociala medie marketing tjofadrittan. Så att det är det som står på listan idag, to do. Så att ni ska fänga med, jag ska försöka filma det jag kan filma. Okej, så här ska vi tjuta, ni ser här. Här är kläderna som ska skjutas. Här är skorna. Levitan, Jimmy Choo, Miu Miu. Och nu stilar jag. In between shooten och steamingen och sånt håller jag på med lite Photoshop. Igår hade de en middag i hennes ägarens hus och då är det ett spel till dem så de kunde spela under middagen. Sen här håller jag på med ett deck till, vänta, håller jag på med en social plan till ett samarbete de har med det här företaget. Och nu håller jag på att svara på hennes sms. Wow! Stunning! Här ser ni mig på Empire State, det ligger ju, kontoret ligger där i den vita byggnaden. Dagens outfit. Jag blev så jäkla kaffesugen så jag ska bara springa till Ralph's Coffee som är Ralph Laurens kaffeställe. Som är mitt favorit go-to ställe när jag jobbar. De har beställt mat till jobbet för alltid när det är shoot day så får vi mat på kontoret. Och då brukar det vara dig-in så jag tror att det är dig-in idag igen. Jag har gjort mina photoshops för dagen. Det är en bra dag idag. Och alla var så gulliga på kontoret och bara, gud vad fin du är, platt hår. Och bara wow. Och jag bara, gud vad ni är gulliga. Här ser ni dagens outfit eftersom jag inte hann filma. Det är en svart, ska vi se om ni ser, det är en svart kort kjol. Och sen så är den här blus-skjortan. Sen den här rosa kappan som jag har fått jättemycket komplimang ifrån. Och tightsen är calcedonia. Det var faktiskt också någon som förde på kontoret vart de är ifrån. Och sen mina favorit Anaconda boots som ni har sett vid laget. Min favorit i slatte. Nu tillbaka till kjolen. Så i den här vita byggnaden där. Där ligger kontoret och det är otroligt, otroligt fint. Vi hade ett event där. Vi hade ett event där i söndags som jag var på. Och man kan verkligen se, nu kommer inte ni kunna se, men man ser hela vår våning, den är helt rosa. Det här var lunchen innan alla åt. Så här ser det ut. Nu vatten. Yeah, blow! Blow, blow, blow! Tjena kompisar, jag kom precis hem ifrån jobbet och jag sitter framför mina fina blommor. Jag fick hitta Patrick, det bästa är lappen. Alltså hur fin är den inte? Han är så söt. Jag tänkte visa er lite roliga grejer. Vi hade ett event i vårt showroom i söndags för en ny kollektion med Roller Rabbit som är pyjamasar. Och då hade vi goodiebags från Charlotte Tilbury och då fick vi plocka på oss. Då fick jag plocka på mig lite grejer då när jag skulle hem ifrån eventet. Först och främst den här kända nya Magic Watercream. Ni känner säkert igen de här om ni har kollat min kanal ett tag. Jag var ju besatt av de här under en period. Där jag köpte inte, den heter Magic Cream. Men det här är deras nya då som är Water Magic Cream. Så den ska vara lite lättare. Vilket jag tror faktiskt är lite bättre för min hy. Den här och jag är tyvärr inte bästa kompisar. För att den har väldigt mycket sån här AHA, BHA, PHA. Vilket är bra tror jag om man använder det väldigt frekvent. Men för min hy... Den här är inte så bra, så jag får ge den här till någon annan. Det här är en Glow Gas and Beauty Light Wand. Vilket jag tror är den här kända blushen. Som, oh my god, under ett tag bara gick helt freaking viralt. Det är ju den här
som ni känner igen. Så det ska bli kul. Det här är deras Airbrush Flawless Setting Spray. Jag har ett ganska mixade reviews om den här. Alltså ni kan väl berätta för mig hur ni tycker att den är. Jag har inte testat den. Sen är det två såna här Pillow Talk Eyes to Mesmerize. Och det här vet jag faktiskt inte heller. Jag vet faktiskt inte vad det här är. Men jag tror att det är en sån här skugga som är kräm. Ja! Kolla vad fin. Ska vi testa? Åh, det är verkligen som en chokladmos. Ser ni? Den var jättefin. Vilken fin färg. Så jag vet inte varför jag har fått två utav allting. Men den här är en liten ögonskuggspalett. Som jag öppnade faktiskt upp på kontoret. Det var jättefint. För jag var så här, vad är det här för någonting? Jättefina färger. Och sen då två utav de här som jag antar är lip liner, lip sheet. Och ni vet att den enda lip liner som jag använder på mig just nu, blandat med Too Faced Lip Maximizer, är ju Bryce ifrån Kaja. Men för att vara ärlig så tror jag att den är typ ganska lik. Jag orkar inte unboxa allt här. Men nu har ni fått se, det var min lilla goodie bag. Sen har jag fått ett nytt paket, speaking of makeup, ifrån Kaja. Jag och Kaja är ju bästa kompisar. Kaja och Charlotte Tilbury är faktiskt mina två favoritsminkmärken. Ah! Åh, vad gulligt. Först har jag fått en liten sån här necessär. Ska vi se om det kan bli lite mörkare. En sån Kaja necessär. Men kolla, jag trodde inte det var någonting i, men det är ett sånt skal. Gud vad gulligt det var. Perfekt för alla hjärtans dag. Gud vad gulligt. Jag byter skal nu, jag har ju en lila iPhone 14 Max Pro. När jag köpte den här i Sverige så hade de bara lila. Men jag tycker typ att det är lite coolt. Såhär, I like it. Men det är jättegulligt. Och pappa, om du kollar nu så ser du att det går upp här. Pappa vill alltid att jag ska ha skal som går upp här så att inte skärmen går sönder. Så kolla vad bra. Det här är min bakgrundsbild som en modell som jag stylade idag. Frågade om det var jag och min pojkvän. Och jag bara, nej, det är mina föräldrar. Kan vi se då? En jättegullig bild på mina föräldrar när de var i Alperna. Vad är det här för gulligt? Gud vad fin förpackning. Nej, vad gulligt. Kolla. Will you be my valentine? Will you be our valentine, står det faktiskt. Åh, det här har jag faktiskt sett på både Bianca och Kajas Instagram. Det är love Bryce lip pencil. Oh my, alltså jag sa inte jag precis att Bryce är min enda alltså lip liner jag använder. Och även en hydrating lip tint i också i färgen Bryce. Kommer så här. Jag antar att det här bara är. Nej men gud, kolla. Vänta, ser ni det där? Lip liner i form av ett fucking hjärta. Ni ska göra med en där. En där är samma färg. Jag ser inte riktigt vad jag gör just nu. Men jag tror att det här är Bryce liksom. Fan vad nice. Man kan aldrig ha för mycket Bryce. Och det här är. Oj, vilket satisfying. Jag antar att det här är läppstiftet som matchar. Men jag hade tänkt på att Bryce är så här mörk. Är det? Gud vad fint. Tusen tack. Sen är det så gulligt att jag skickat med lite mer produkter. Det här är min absoluta favorit concealer. Jag köpte ju Kosas på Sephora. Men den här, alltså den här är tusen gånger bättre. Det är bara deras concealer. Jag har färgen 30W tror jag. Alltså den här är grym. Och min var slut så det är jättegulligt. Och sen har jag fått två brow pencils. För mina var slut. Så jag har inte fyllt i mina bryn på typ så här en månad. Men jag har typ gillat det lite. Jag tycker typ att det har varit ganska nice. Okej. Okay. Jag vet inte varför jag skulle göra det i kameran. För jag ser verkligen inte jack shit. Tusen tack Kaja för världens finaste paket. Det var min lilla haul. Dels är jag otroligt tacksam över det jag har fått. Framförallt från Kaja och Charlotte Tilbury. Puss! Puss, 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 puss! Tjena kompisar, lilla my... Nej men usch! Kan ni fatta att jag är lite avtrött eller så säger så konstiga saker. Men jag ser faktiskt ut lite som lilla My just nu. Jag vill bara avsluta den här vloggen. Som ni såg så hade jag min hemmabio. Kollade på Love Island. De har ju nu en säsong som är Love Island All Star. Med då tidigare deltagare. Så jag tycker att det är lite kul.
det är väldigt skönt ibland att kolla på reality. För att det är verkligen så här, man hoppar verkligen in i den världen då. Jag vill bara tacka så jättemycket för att ni har tittat på den här vloggen. Jag hoppas att det var kul länge med på jobbet. Jag vill ju såklart filma mer, visa mer och berätta mer om det. Och jag tänker att nu öppnade jag den dörren. Så den tröskeln är liksom, den är passé nu. Och då kommer det bli mycket lättare för mig att kunna filma och ta med er. Så ses helt enkelt i nästa vlogg. Tack så mycket för att ni har tittat. Puss och kram!